Tjena allihopa och varmt välkomna ska ni vara till en ny video. Och idag så sitter jag här tillsammans med Lorenzinho. Vi har tävlat tidigare i saker. Du har fortfarande aldrig vunnit. Nej. Det stämmer nog. Ja, alltså, det var lite roligt för när vi körde senast, väldigt, väldigt bra video. Då kom jag ihåg, det var en kommentar på den videon som det var, Lukas tror att han är bra, men han vinner bara för att han mäter kopp. Jo, jag minns den videon. Det var lite kul. Och jag ska säga att jag kanske har blivit lite sämre och du är lite bättre än senast. Jag har legat i hård träning senaste, vad är det, halvåret. Sen jag har satt och har slängt upp så mycket videos där du bara gör sånt här. Eller hur? Ja, så att jag ska vinna här. Ja, jag tror att du kan göra det. Vi får se. Jag väljer att ta lite mer ödmjuk approach den här gången. Och du kör en kaxiga. Du har aldrig varit ödmjuk i ditt liv. Jo. Försök inte. En gång sa jag att du hade chans mot mig på det här. Vilken tajpa. Så vi kommer börja med att köra Guess the Manager, där vi alltså ska gissa vilken tränare det är. Vem är tränaren? Man får en chansning och har du sagt ett namn så är du körd. Och den som säger först får poängen. Exakt. Så att vi har gjort liknande fast med fotbollsspelare, men nu är det managers. Har du koll på tränare? Jag har inte koll på tränare alls. Nej. Men vi får se hur det här går. Redo? Ja. Jag föddes redo för gång. Tar du mina skämtar? Nej. Och så subscribe. Det kanske man ska göra på din kanal också. Om man vill. Tvingar ingen. Klopp. Okej då. Det gick ju fort. Bara så vi ser hur det funkar. Vi tar den som en testrunda då. Okej, Tuchel var det. Jaha, okay. Vänta, jag tror det där var liksom. Nej, vilken klubb han är nu. Det är tränaren. Det är tränaren. Ah, okay. Vilken är klubben han är nu? Aha, man får inte veta vilken klubb han är nu eller? Tuchel då? Han är ju PSG. Nej, det var ju konstigt att inte det kom upp faktiskt. Det där är Brendan Rodgers, men den poängen hoppar vi över också tycker jag. Okej. Det går bra nu. Ja, det går bra nu. Ja, det där är Brendan Rodgers, garanterat. Men jag hade fel från förra. Okej, okay. Ja, men från och med nu kör vi. Ja, José Mourinho. Han var fucking med i thumbnailen. Han var med i thumbnailen. Så är jag, 1-0. Fint. Eller det måste vara José Mourinho. Ja, okej, okay. Let's go. Han gillar det va? Ja, han är en fin kille. Ja. Jag tror inte jag Kiki kan... Kiki Sanchez Flores. Jag tror inte jag kan ändra Valencia. Jag vet inte. Eller... Emery? Okej. För Pep Guardiola. Frank Rijka, säger jag. Fan, Hall! Den borde man ha tagit! Jag visste inte att han var vacker börsla. Visst. Moist. Truff! Kvitterat! Fan! Det är kvitterat! Fan, det är klart det är Moise. Det är såhär, det är lite fishy för de tar med vissa klubbar, men han är ju liksom Everton. Jag grejer, de tar inte med alla. Sven, nej. Oj, vem är det här? Fan, vad sitter jag för att känna det? Fan, det hade man också kunnat torka. Nu när jag tänker efter. VS Boas. Sven där. André Villas Boas, kommer du ihåg honom? Nej, vem då? Mourinhos efterträdare, han tog över Chelsea när han var typ 33. Jag visste inte ens vem det var. Conte. Tror du att det är det? Ja, det tror jag. Ja. 3-1. Hopp. Det där är Roberto Martinez. Det känns inte som en jämn match det här. Det är inte en jämn match, ja. Jag kände att jag inte hade så bra koll på tränare. 4-1. Men jag hade faktiskt ett ganska rejält fel. Oavsett vad. 4-1 för jag. Men vi är inte över än. Jag känner lite att det är nästan över nu. Du vann första. Jag vann första. Jag tänkte inte att försöka att det var jämnt. Okay. Tränare är inte min grej. Okej, så nu ska vi testa Guess to Play Together Team. Alltså, vi ska gissa vilket lag
två fotbollsspelare spelar tillsammans i. Mm. Så det är klubben vi alltså ska välja. Mm. Och jag tänker så här, du är lite äldre än mig, så att jag skyller på det ifall jag förlorar. Du minns ju det här. Mm. Vi får väl se om jag kommer ihåg tillräckligt. Jag gissar att det kommer vara lite mindre klubbar. Att det kommer vara lite svårare än här. Alltså. Så det är klubben vi ska gissa här nu då. Ruri och Nasri. Nej. Är det? Jag är rätt säker på att det är Marseille. Då tror jag att Galatasaray. Marseille. 1-0. Okej då. Vi tog Coutinho. Inte. Okej, den där är ingen annan. Jag visste inte att Coutinho hade varit inte. Det var ju därför han kom till Liverpool. Okej. vänta, den här är fan här. Fan. Va? Den här är typ sett på Instagram eller sånt där. Va? River. Sevilla. Jag kunde den där. Jag hann inte ens reagera. Den var ju thumbnail. Ja, jag vet vad det är. Jag var beredd på att jag skulle, men jag... Thumbnails. Jag hann ändå inte tänka. Är det 3 eller 5-0 då? Räkna inte ens. Juventus. Eller? Det är Milan är det. Fan, jag kom på när jag sa att det kanske är... Vi tar bort den poängen, för jag sa också mumlade Juventus. Men nej, vi tar bort den poängen. 3-0, säger vi. Okej. Monaco. Porto. Är du säker eller säger du bara något nu? Porto. Hopp! Adebayor och Evra, de spelar tillsammans i Monaco. Säger jag. Alltså jag har ingen aning. Ja. Jag tror inte den här videon laddas upp, Lukas. Soldado. Jag har ingen aning vad han har varit. Soldado. Men det måste ju vara i Galaxy. Real Madrid då. Va? den var snygg, den var snygg. Kommer inte någon från Lev? Frans lag, jag kommer inte ihåg vilket. Lev. Är det PSG? Sämre. Så ja, äntligen. Snyggt, Fjong. Jag vänder nu. Mm. Ja du Fjong. Vi berättar nog helst inte det. I två dagar i matchen här nu va? Vad har vi att kommentera kring det här? Jag tror inte att den här videon kommer see the light of day, så att säga. Ja, det gick inte jättebra. Nej. Det var inte jättekul. Jag ska nog åka hem så fort som möjligt. Mm. Men det var kul. Ska du kul. Gå hem nu? Men det var i alla fall allt för den här videon. Lukas kanal finns i beskrivningen om ni vill checka in den. Ni måste inte, men om ni vill så finns den där. Ja, gärna det. Vi spelar in videos på även min kanal. Och där kommer jag vinna. Mm. För att jag tänker inte åka hem härifrån. Tomhänt, ja. Precis. Så att in och käka det, så ses vi. Hej då.